Hallå, Alfons, du får gå nu. Så. Emma! Ja? Vi ska träffas imorgon. Va? Va? Ska ni? Helt såhär, va? Vad snackar du om? Mm. Va? Alltså, jag har inte varit i på spelet sen finalen. Hallå, Emma, är du på väg? Ja, jag håller på. Oj, du inte här. Oh my god, jag har aldrig tänkt på det här, men min klasskompis sa till mig att och bara, alltså, sover ni någon gång och så vaknar ni och så märker ni att er arm är borta och jag tyckte att det lät jättegalet. Men sen en gång vaknar jag och jag bara, vart är min arm? Emma, var är du? Snälla någon. Gud, alltså Carl Cole, ditt namn ser så stirrigt ut utan oss klubbnamn under. Nu ska vi, jag ska reagera som en riktig proffs. Okej. Men Emma, vad är du? Fast jag vill ha isen istället, för den har jag inte. Men Josse! Alltså, bete dig! Jag skapar en ny ras! En brandras mellan Connemara och engelsk flygblås. Nu kommer jag. Jag råkar bara. Fråga inte fort, pinta först, så tar vi de här som är i stilsen. Åker inte, vrider. Ja, men det är ju det jag menar. Benhåll, ser ut som att grejer försvann i onsdags förra veckan. Så att, alltså, jag är så mad. Varför säljer de en tjock tröja med en väst på sommaren? Men då sålde inte den, man kunde samla grejer och få den. Det var jobbigt. Ändå olämpligt. Men olämpligt? Jag vill ha en bikinitopp. Jag tror aldrig SSO skulle skaffa bikini till spelet, för det skulle vara för mycket. För mycket. Fast liksom. Bikini? Nej, men alltså Josse! Jag har redan köpt en och det är den här. Jag har också köpt den här. Men jag köpte den i onsdags för jag kunde inte hålla mig. Den ser lite ut som en... vad är det sådana där som är i vattnet och så sitter fast på en? Fast det ser ju ut som... blodigel. Ja, blodigel ser lite ut som. Va? Nej. Finns det någon sån här häst som är helt svart, bara svart? Nej. Men va? Den är jätte... Vit man! Den här är jättefin, det är bara för att jag äger den och då är den väldigt fin. Nu blir den jättefin. Jag tycker det ser ut som en större version av min lilla häst. Jag tar transport. Nej, det gör ni inte, kom nu. Nej. Men gud, alltså jag fattar inte varför Emma är så mycket långsammare. Nej, men det är väl för att min häst mår ju pissdåligt. Men det är ju alltså, bara också. Jätte... Nej, men det är på sista kanten nu innan den dör. Alltså, ja, men det är ju min också. Nu klickar jag på S istället för C. Nu... Kan vi ta en häst i taget här nu? Mm. Så det inte blir kaos. Hästarna. Okej, men nu tar vi inte någon häst ännu, för vi måste vänta på Emma i så fall. Ja. Det är bättre om jag åkte transport. Jo, känner jag bara till den här hästen. Den var ju dammig typ. Men Emma, du... Men Emma! Men jag vill typ ha den vita också, för att jag äger typ ingen vit häst. Nej, men det är typ så jag känner. Ja, den var ful, den här hästen. Men Emma, det ser inte ändå. Den här bruna som båda står bredvid den. Det ser ut som starthästmodellens färger. Och det gillar jag inte. Men alla är inte samma. Den har jag. Vart är min häst jag tittar på? Jag har den. Okej, Linus. Oh my god. Oh my god, man kan ju byta häst som står här. Linus har den. Ja. Linus har den. Linus har den här. Linus äger den här. Vi går vidare nu. Ja, vi fortsätter på den här gråa då. Mm. Den här gråa är jättefin faktiskt. Ja, den ser jag. Jag vill ha den. Den är fin. Ja, nu fortsätter vi. Jag vill ha den. Man ändrar mat på hur den ser ut och så går man ut. Då ser man hur den ser ut. Jaha, är det sant? Oj! Gud, det ser som en farsa med den här fjordingmanen. Oj, farsa! Nej! Oh my god, den här bruna ser ut som mammuten i Ice Age. Det var faktiskt väldigt bra att man kunde se så här med... Ja, verkligen! Det kan vara fler! Den här bruna var väldigt söt ändå, men jag gillar inte... Jo. Om man byter färg på hästen så byts den utanför också! Ja! Men gud, varför är det så många hårstilar? Det är ju som att inte varit inne på Star Stable på typ ett år. Ja, verkligen. Det var så mycket hårstilar, helt plötsligt. Men sluta prata i mun! Okej, nu är vi på den här hästen. Vad tycker du? Jag tror inte vi är på samma häst längre. Nej, jag vet, men... Vi är på den som är svart som är brun på magen. Mm. Och jag tycker inte den är så fin. Nej, jag tycker det var det jag har det engelska fullblodet som ser ut exakt så här. Och jag är så trött på den. Jag var väldigt intresserad i den här fula bruna här. Ja, men jag tyckte om den. Nej, jag kan inte köpa, jag har 600 star coins. Nej. Men, vill man ha en vit häst?
Men jag har typ inte vit häst. Nej, inte jag heller. Den var ful. Nej, det är inte så. Alltså, ni är så taskiga. Varför köper jag alltid så många? Ja, Linus, sluta. Vill man ha helflätad man eller vill man ha en fläta i manen bara? Jag köper nog den vita faktiskt. Det ser ut som en starstone, så då ska jag köpa den. Nu köper vi. Kan jag välja om det är stor hingst, vallag, ung, vuxen, äldre, alltså, evig? Emma, vad har du varit? Det kommer ju frustrera. Evig? Kommer den, va? Det kom typ ett halvår sedan. What the? Det visste jag inte. Wow. Okej, okay, vad ska det vara nu då? Gud, vad spännande. Jag har spelat. Nu blir jag lite rädd. Den ska vara typ 5. 5? Nej, jag vill att den ska vara 10, så då får bli vuxen. Jag köper nu. Ja. Nej. Jaha, jag har redan köpt den näst. Jaha. Men alltså, åh, Linus. Linus. Det är allt du vill. Så jävla snabbare. Så jävla snabbare. Snabber. Ja. Bullet. Bullet. Ja. Bullet. I'm a bulletproof. Detta. Oh my god, det här är min krigshäst! Som jag ska bli war med mot Dark Horse! Ja! Vet du vad den heter? Nej, det vill vi inte. Den heter Starstone. Hallå, vad är ni då? Star Stable. Gud, vad spännande. Oj, vad mycket nytt. Oj. Ja. Varför kom du ifrån? Mycket kött på den. Ja, eller hur? Du kommer in. Ja! Alltså jag vill också Stargongs. Hallå, den här hästen som Astrid Opal har ridit på jättefin. Vad är det för hästen? Hufflinger eller? Ja. Åh, är det gud, det? Vad fin! Jag har aldrig den sett den. Den är faktiskt jättefin. Nu kommer jag ju inte logga ut och aldrig lämna den här hästen igen. Nej. Åh, oh my alltså, god, Linus! Det är så, nej, inte det är så typ såhär natten med typ stjärnor på och så har du såhär lila som jag är in the space. Jag vill se på Linus. Arre! Mm. Just det. Hur känns det att vara arbetslös? Vänta, hur gammal är du nu, Linus? 20. Eller hur att Linus känns äldre än min brorsa? Är hon yngre än din brorsa? Nej, fast jag skulle ändå säga att Linus känns som 20. Din brorsa känns ju som 22. För att, ja, jag vet inte, han känns faktiskt som det. Han är inte det. Han är kolla ja. Vad fet hals den fick. Alltså den här hästen är så stor så man kan liksom inte se håret typ för att det är för nära kameran. Men jag vill ju se om hästen kan vrida på huvudet lite. Au, oh, jävlar, vi mår dör nu. Ja, ska vi ta en thumbnail, kom. Jag vill vänta, vart är ni vägen nu? Vi är bakom stallet typ. Wow! Nej, den är inte. Jo, men alltså, där är du, Emma. Kolla här. Här borta. Men du springer fel håll! Emma! Det var ni inte. Jag läste 130 sidor igår. Och jag läste ju bara någon timme. Läste du 130 sidor på en timme? 2 timmar kanske. Du ökar med en hel timme där. Jag blev faktiskt chockad själv när jag kollade hur många sidor jag hade läst och hur långt jag hade kommit. Nej, men Jose, kan du ställa dig lite mer vid Linus? Vad heter det hästar igen? Vi har Bullet. Och Mockingbird. Vänta, heter din häst Mustard? Ja, också Mockingbird. Mockingbird. Det var jag. Det är väldigt sad att Korda, du är klubblös. Är det sad? Ja. Du är bara helt ensam. Men du då? Du är inte heller i hela klubb. Alltså Emma, du står så konstigt på bilden igen. Du måste vrida lite mot Linus. Men, det blir frånande. Men vad är det för? Jag känner att det var för närgånget. Ja, men du måste vrida dig inåt. Och alltså, du bara gick fram och backade. Det var ändå det. Ja, men jag ska stå nära. Stå så. Jättefint. Nu. Jag ska, låt mig. Fuck. Men vad gör du? Vad gör jag just liksom? Jag kan inte se dig stå till. Men varför står Josefin så där? Jag och varför håller min häst på som en jävla jubelidiot och ska röra på sig? Alltså snälla. Jag tror jag har fått något. Ja, det känns när Richard blir liksom, hon ser helt kritvit. Ja, det är inte mitt fel. Nej, men det blir jag köper en annan. Nu ska jag mata fåglarna. Vad sa du? Med lite jordgubbar. Det gör vi inte.
tror ja, inte. Ja, men Klara ja, ska nog ja, lite ja. Okej, men nu går jag. Jag måste också gå. Vilken sport. Jag ska... Vadå, ska allihopa gå? Jag tänker också gå tyvärr. Vad ska jag göra då? Jag ska göra det här. Hallå. Jag ska gå och springa 4 kilometer. Varför gör du så... Springer du så konstant 4 kilometer? Ja. Kolla min väska. Rosa 600 spänn, inte äkta läder, inte bra. Jag vet inte. Och nu stänger hon av kameran. Nej men hejdå hörni. Hejdå.